Banban Truck, de kan verkligen sina mackor. Och jag tycker det är roligt att lära känna det vietnamesiska köket som inte kommer så starkt i Sverige ännu. Det är enkelt, det är tillgängligt och kanske står de i ditt kvarter imorgon. Här inne monteras världens godaste macka, sägs det. Den vietnamesiska banh mi är en baguette med bräserat fläsk eller citrongräskyckling eller tofu eller kallskuret. Och den ligger på en bädd av pickles, koriander, majonnäs, chilis och gurka. När mat serveras på jul vill gästerna veta inte bara vad som erbjuds utan var också restaurangen befinner sig. Sociala medier är avgörande för att nå kunder och Banban Truck är en av de ledande i branschen. Ägarna är särskilt stolta över de gäster som säger att maten smakar som hemma i Vietnam. Där tas nästan allt av djuret tillvara. Det är en kyckling som är citronmarinerad och så väldigt de här typiska vietnamesiska, vad ska man säga, örterna till i ett frasigt franskt bröd som typiskt också för Vietnam och det här. Det är kanon gott alltså, det är väl det. Det är jätteroligt framförallt att få vara först ut i Sverige och lansera den här som vi tycker är världens bästa macka. Vi lagar den från grunden, vi jobbar på samma sätt som när vi drev en fin krog, men så trycker vi ner allting i en enkel baguette sen på slutet.